Hej och välkomna till Sundhult. Nu blev det visst vinter igen. Aprilvädret kom redan i mars. Häromdagen var jag ju ute och gick i solskenet och tittade till våra kor och kviger som ska kalva i år. Nu känns det lite som att kalvarna kunde få stanna inne en liten stund till innan de kommer ut. Men det här ska väl inte ligga särskilt länge, tänker jag. Nu när vårsolen värmer gött så har vi ju planerat in att våra kor och kvigor ska kalva. Här har vi Tjo. Hon ska kalva för första gången i år. Så då behöver vi hålla lite koll nu på när de ser ut att börja förbereda sig för kalvning. Här har vi Luna, en av våra andra första kalvare. Hon är dunfärgad. Se här nu om vi kan spana lite extra på Tjos juver. Det växer ju och blir större inför kalvning. Än så länge är det inte särskilt stort. Ja, det går ganska fort på slutet. Och sen sjunker de även ner själva ligamenten uppe vid svansen. Precis innan de ska kalva. Men det är lite svårare att se på Highland. Det är nästan djuret som är det säkraste tecknet. Här har vi Hanna. Hon är också bra rund om magen. Snäll och trevlig ko. Hej Hanna. Hej tjejen. Vi ser hur det ser ut hos henne, tror jag. Nej, inget vidare djur där inte. Det är spännande att se vem som blir först. Kan vi se Margareta njuta av solen. Inget stort djur där heller. Det är ju så att vi brukar försöka att planera in det till april. Sen är det ju så med kor, precis som med människor, att de kan kalva en 14 dagar innan. Och Pia är nog den som, nej, Inger är det som har mest djur här. Har vi Parvati, som också är en första kalvare. Och så gamla Greta. Hon är rund och god om magen. Bara häromdagen så satt vi ju här i vårsolen och grillade och hade det gött. Nu, jag vet inte riktigt. Man skulle ju kunna sitta och värma sig lite i snöfallet.
Men snart så är här soligt igen. Vi hoppas ju att vi ska fylla den här grillplatsen med besökare. Att inte bara vi själva kommer grilla här i sommar, utan att vi även kommer ha en del studiebesök. Kanske en och annan kurs där man kan få grilla en Highland Kettle-burgare vid elden här. Det har vi ju. Det är en del som har undrat hur det har gått med äggmobilen. Den gamla äggmobilen, och ja, den ligger kvar där än så länge. Vi har inte riktigt haft tid och koncentration till att vända tillbaka den. Det tål ju att tänkas på lite hur vi ska göra för att inte vi ska skada den. Sen behöver vi ju inte den nu, utan det är ju först när vi byter flock som vi har användning för två äggmobiler. Nu till att börja med i sommar så kommer vi bara använda den nya äggmobilen. Kanske vänta lite med att släppa ut hönsen, va? Nu har ju inte restriktionerna släppts än heller. Och hönsen tycker ju för sig om snö. Men vi andra vill gärna mycket hellre ha sol. Jag tror faktiskt att jag tar och går in och fixar lite kvällsmat istället. För det här var lite deprimerande. Så jag säger helt enkelt hej hej från Sundhult.